Står du bakom här? Jag ser ju din pickaxe. Hallå! Dagens första match kommer idag. Nu hostar hon där i bakgrunden. Hej, Kim är fortfarande sjuk som ni vet. Och så, ni kanske kan gå in på hennes kanal och titta och se vad hon håller på med nu för tiden. Mycket livestreams har blivit. Skitsamma, det vet inte vad vi pratar om. Nu ska vi köra pond och vi ska för det första göra ett diamantsvärd. Och vet ni vad vi ska göra sen? Byxor. Och sen... sen ska vi faktiskt gå över och ta vår första skörd. Någonstans, typ här. Hopp! Hopp! Här står du stilla. Då gör vi så där ja. Nu tog inte jag lackvillboxen på min ö, men jag tycker att det är lite så här. Ah, det gör väl ingenting. Bara man får bort lite typer i början, liksom. Som man har lättare att vinna sen. Till exempel den där skulle vi kunna göra så här med. Så. Som vi inte ser. Som man liksom alltid. Det är tips. Man ska alltid överraska. Den här hoppen är lite läskiga faktiskt. Man tror alltid man ska ramla ner. Men det går alltid bra. Sprängpotatis! Tre blans. Vi ska ta lite mat här, kommer på nu. Ska vi se bara så att ingen kommer. Jag tror jag har fått bort de värsta närmsta här. Så att om vi bara försöker att klara oss härnäst. Hur många är det kvar? Sex pers. Svit. Pilbåg har vi där, ja. Vi har... fan, jag får upp det här svärdet hela tiden. Jag bara förföljer mig. Hela ståksvärd. Ståkersvärd. Det är så här, för säkerhets skull. Så att vi inte får för oss någonting. Vi ska fixa lite... snöbollar. Om det går. Måste hålla koll på så att ingen mördar. Har jag lapis? Nej, det har jag inte. Så vi tar lite snöbollar här, chavaligt. I varje snögubbe så har vi det. Så, det blir bra så länge. Sen funderar på om jag ska över hit igen. Och faktiskt ta Lucky Blocks and some over. Vore bra om man tog sig till mitten också. Just det, uppe på... här finns det ju... ett också. Där har vi lite lappis. Då gör vi så här då, att vi enchantar sharpness. Vi enchantar braxerna. Och blir nedslagna. Nej, det blir inte alls det. Så. Vad illa här. Vart kan man ta sig ut och bli nedputtad? Kan vi ta oss över hit? Och typ... fan, det är fullskaligt krig där borta. Jag kanske borde hålla mig lite borta därifrån. Så får de... får de mörda av varandra. Ta oss över hit. Oj. Se här, någon som har rensat. Ah, men vad fan, var illa igen? Hopp! Jag fick två diamanter, nice. Inte så mycket nytta av det. Än så länge i alla fall. Men det kan ju komma fler diamanter och det blir bra. Varför tog jag upp morötter för? Så onödigt. Hit vill man gå, ja. Ska jag nästan köra så att jag försöker plocka upp så mycket. Fast det, man borde ta sig upp på grodan. Jag sitter här och låter konstigt i halsen. En massa förkylningsgrejer i halsen har man ju fortfarande. Vi kör här, vi kör. Alltså mycket lucky. Nu har jag fyra diamanter. Jag kan ge skor, men jag kan också spara tills jag får fler diamanter. Nu har vi Vovi. Vi ska döpa Vovin till... Death Killer Yo Dog. Blir bra. Funkar inte. Hä? Vad fan? Ja, just det. Youtube-hunden får den heta. Jag har jättedålig fantasi då. Man ska ta ut den här, så är det. Youtube-hunden, kom nu. Vad ska vi gå här? Ännu mer big block. Nu har vi bro över till mitten. Då är det nog dags att rensa upp lite här, tror jag. Om det är någon kvar här, det kanske... de kanske har hoppat upp. Om inte annat så gör jag dit. Jag gör dit. Kom nu, Youtube-hunden! Vi ska ha så trevligt.
Nu gör jag stora misstag att inte kolla. Där hon där nu, för att nu blev Endermangen arg. Jo, man ska alltid kolla typ här. Varför? Jaha, det var du som kollade på Endermangen. All right. Trevlig vinst, det var den som var kvar. Tjoho, och så vidare, vi tar en till match. Då blev det näst som är nästa på tur. He, ho, he, haha. Och vi ska som vanligt in i ägget och ta alla lucky blokes i hela världen. Men jag behöver nog inte göra en... fan bra, TNT. Jag behöver nog inte göra en diamantpicka för att komma in dit nu. Jag kan använda en vanlig träpicka till exempel då. Så det ska vi göra. Vi ska göra så där och sen gör vi så. Vi ska faktiskt göra direkt, så gör vi ett svärd och vi gör byxor tror jag då. Så, och sen tar vi oss in här. Så kanske vi får något coolt. Vem vet? Eller något hem. Eller ett svärd. Den där kan jag i och för sig inte ta. Då skulle jag haft... skulle jag haft något annat värre. Pilbåge, det är riktigt nice. Nu står jag bredvid. Oh, det där är en... trap chest. Den ska vi inte öppna. All right, Enderman. Då har vi fixat vårt här då. Jag tror inte att det finns så mycket mera. Förutom den där. Oh, nice. Ska du skjuta på Enderman nu? Okej. Okay. Då tar jag lite sån här av dig så länge. Vad händer? Varför får han ont? Får han ont när han skjuter på Enderman? Det är, alltså jag har inte tänkt på att de får ont när de gör det. Men ja. Nu stack jag Enderman. Okej. Okay. Då har jag lite sån här över nu. Vi ska kasta ut den och den och den. Och sen ska vi ha pilbågen här då. Så. Suttar ut den där också. Oh, där har vi någon som vi kan... Haha! Shit! Ett skott i blyte! Ta det här som du tänkte plocka upp det med. En Enderman till. Och lite verktyg. Plupp. Så, kan vi gå tillbaka och hämta järnblöcket. Men, flytta jävlar! Så. Så gör vi en chestplåt. Så, suttar ut lite shit som jag inte vill ha. Typ dig och så. Det kan vi spara om det finns något mer. Yxa! Kan vi också... Fan, ska vi ta lite trä då? Eller nej, vi tar oss in mot mitten. Nu plockar jag upp allt skit som jag har slängt ut. Så irriterande. Ja, jag tänkte om vi skulle ta oss in mot mitten så fort som möjligt egentligen. Har vi några åsbergare här? Det måste vi haft eftersom du droppade emeralder. Det vore ju trevligt att få tag på dem. Har vi lapis? Nej, det har vi icke. Vi har järnsvärd, mer pilar, det är bra. Jag tar sönder den där så låter vi dem spåna istället. Mat har ju fan inget. Oj, jag hade glömt det helt. Vad pinsamt. Pinsamt hörni, det tar vi det här. Det är en väldigt lugn dag i Lucky Islands, händer inte så mycket. 4 spelare är kvar, jag vet inte hur många det var från början, men många har väl dött. Tyvärr. Hör du Endermannen, nu tar du det jävligt lugnt här. Tar det jävligt passivt, ska vi mörda dig? Ska vi göra det? Vi går, jo, vi går fan in där. Gör såhär. Nej, nu försvann du, ja. Hejdå, ha det bra. Där är du, okej, vi gör så. Ska vi dra ner ljudet här bara. Ska vi titta på dig? Är du sur nu? Men hör du! Du då? Nu blir du sur. Woo! Kolla. Du kommer inte in här för det är för högt för dig. Där. Nu är det någon i mitten. Så, kom då. Nej men vad fan kommer ni inte in för? Så ni är så jobbiga. Nu kan ju inte jag komma ut heller för att det är så många
äcklig Enderman som står här och gömmer sig. Vågar gå ut nu? Alltså, för att nu har jag en chans att bli nerputtad om jag går ut. Men de kanske inte är sura nu längre. Där står Enderman. Okej, de kanske inte är sura. Okej, vi sticker. Ingen Enderman ska få spöa mig. Yo, yo, yo. Braxer i mina galaxer. Så, hade du inte förväntat dig, va? Det kom ett litet UFO och slår i huvudet. Shieldwand. Man tackar, man tackar. Ja, jag ser att du siktar på mig. Ja, vad duktig du är. Ska vi... Du har diamant, grön sågar. En slime wand vill jag ju ha här. Fan vad mycket skit du hade på dig. Kan du komma ut? Nu är det väldigt dumt att jag står vänd från den där. Men jag måste verkligen rensa inventoriet ifall man får något bra skit också. Det är den där som är kvar nu, så att jag ska se vart den tog vägen. Vi borde plocka upp den där player trackern. Där slänger vi ut. Så du är ju helt enkelt... Ja, men jag ser ju det. Jag behöver ju inte player trackern. Däremot skulle vi behöva vara lite strategiska här. Typ så. Slowness och... Jaha, du har explosion också. Nice. Ja, tryckte jag igång det där på stället du ville. Haha! Gick in i den i en jäkul. All right. Vad har vi mer då? Vi har shield wand. Den ska vi faktiskt ha här. Så, vi ska gömma oss lite mer bakom här så. Och så slänger vi ut lite shit. Vi ska slänga ut dig och dig och dig och dig och dig. Okej. Okay. Vi gör så här. Vi går lite längre bak. Woo! Så. Nu har vi liksom lite övertag här, för den där kommer stå i mitten där och det jag skulle behöva göra är att vara som sagt lite strategiskt. Ska vi vänta här? Vi ska... Där är du. Zlatan 03. Nu är det jag som har övertag, vet du. Blir du nervös? Fast jag kommer ju dö. Alltså, det finns ju en stor risk för det också. Jag har inte så mycket pilar kvar. Vi har slime wands. Nu skjuter du igen här. Så jag lägger upp lite shit här. Vi slänger ut dig. Vi slänger ut dig. Vi tar regen wand där. Så här till regen wand. Jag har inte så mycket pilar kvar. Jag har typ 3. Där kommer du. Okej, då kör vi. Alltså du står precis vid kanten. Hur fan fick jag inte ut dig? Ja, det gick bra i alla fall. Okej. Ruins, min plan är att göra diamond pickaxe så fort som möjligt, ta dem där. Så vi ska, vi gör så, vi helt enkelt öppnar de här. Hoppas på att få byggblock, där fick vi ett svärd, då slipper vi bygga där, pilbåge, nice. Och en eld wand, så vi suttar över lite eld där. Lite randoms där bara. Ta dem där, potion, na. Och så tar vi trä. Så kör vi hårt, vi ska bygga en pickaxe som sagt. Vi ska... Jo, så ska jag. För nu har vi svärd, det ska sätta där. Vi ska över här, skitfort nu. Där fick jag en pickaxe, bra. Det var det jag gjort också. Så jag har vi chestplate här ifall jag blir attackerad. Men nu jäklar, nu måste vi skynda oss över här. Jag skulle göra en yxa. Nu skiter jag i att jag inte har så mycket diamanter kvar, det får vara så. Just det, jag ska ta trät. Jag skulle göra bro över. För det här är viktigt, vi måste ta diamanterna. Nu är det säkert någon redan där. För någon som har fått tur och fått byggblock och så. Så vi får kolla det. Kör vi. Så vi ser det. Men det är ju corrupted.
Jag har varit här nere i någon minut bara, så det är helt jävla... Vad har du gjort med min karta? Är det ditt fel? Så. Vad fan då? Det är ju korruptet så in till helvete här. Aj jävlar! Nu börjar det brinna här. Då får vi ta healing potion. Och äta. Ingen mat heller. Det är bäst vi tar den innan det blir korruptat här, så vi kan i alla fall göra lite mat. Ooh! Så, oj, där blev du en sån där, ja. Okej, då... då sticker jag. Nu drar jag fort som fan här. Aj, aj, aj. Vi måste göra... Måste göra mat nu. Nu är det brådis. Varför gjorde det ont där förresten? Jag gick ju inte på någonting. Så tar vi med oss den. Där. Regeneration tar vi lite här då, så att vi har det. Så tar vi dem där. Så! All right. Över fort som fan nu. Någon som kastar slime. Du sprängs, ja. Då springer vi tillbaka lite grann. Oh, Jesus! Jag har inte höjt volymen ens. Sen jag höll på med Enderman sen. All right. Ja. Ah. Bygg dig över du. Gör det. Aha du. Ja, ah, void hole. Fy, alltså det här var otur. Och så sånt där såklart, ja. Nej, nu måste jag sticka här. Det här går inte. Jag måste ifrån det här helveteshålan alltså. Ja, så kommer det folk där jag såg. Två Endermans, en brinner. Alltså, det här är helvetet. Det är bara så det är. Världens mest otursförföljda match där. Jag måste hålla koll på ryggen bakom ifall den här kommer. Har vi slime wand. Vi har sprängbåge. Vi har byggblock, vi har äpplen. Vi har blaze, ja, okej. Okay. Då går vi hitåt. Här är det lite skönare, för här är det inte corrupted än så länge i alla fall. Så här är det lite trevligare att vara. Där har vi en super speed potion som jag suttar ur på någon. Här är någon som har dött. Och en hund som är där. Vi tar oss över hit, tror jag. Det är inte någon som försöker skjuta. Vi kör bara. Åh, oh, okej. Okay. Hittills så har det... Åh! Oh. Alltså, vad är det här? Det är bara skratt åt eländet. Nej, men lava! Alltså, vad är det här? Bara skratta. Det är bara att ta emot. Det är bara att säga tack. Tack snälla Lucky Islands guden för att du är så snäll mot mig. Byxor skulle jag göra. Tack snälla. Jag hade ju byxor där. Ja, okej. Okay. Nu kommer ni skriva det också. Ja, tack så mycket. Vi ska sutta ur lite grejer. Vi suttar ur allt det där som är otursförföljt i mitt inventory. Slime wand ska jag ha. Shield wand tar vi där. Så där gör vi. Sen har jag poison där och speed där. Nu jäklar. Nu har vi lite försvar. Inte mycket byggblock kvar. Jag såg att det var någon där. Ja, precis. Du har jättemycket grejer. Så jag sätter slime på dig. Försöker putta ner dig, vilket inte går. Du har världens jävla grejer. Och nu visade jag att jag hade pilbåge också. Nu kommer du över här, va? Kan vi just vänta där? Vi kör! Nu kommer jag dö! Så ja, då dog jag! Det är sommar och vi kanske får lite mer tur på den här kartan. Det blir svårt som i förra matchen när man själv får monster, eld, lava, hemska saker.
Och en annan som man slåss mot får en chant av diamantsvärd och lite sådär. Men det är så det är i Lucky Islands. En del av tur, en del av otur. Ibland går det bara inte. Eftersom det heter Lucky Islands så är det ju, handlar det mycket om tur och så. Men det här är ju kartan vi känner igen. Summer. Så nu har vi fått lite bra grejer i alla fall. Jag vet att det finns någonting här uppe, va? Nej, det kanske inte gör det. Nej, bara trä. Men det är trä jag skulle vilja ha, men vi kan lika gärna ta trä härifrån. Just det, vi ska göra en spade här tror jag. Vi gör det av trä sen. Här hade jag ju sådana här. Så, har vi någon workbench? Yes. Vi gör maud. Vi gör ett svärd. Vi gör så där och sparar så. Då gör vi spara direkt här, så. svärd. Vad hade vi där? Slime wand, ja, just det. Så har vi en liten speed potion. Lägger upp allt här så kan vi lägga poison, instant damage. Hörde du, jag skulle bara crafta lite och så kommer du hoppa in i mitt hem. Vad handlar det här om, sprängpotatis. Men jag vill inte ha mer potions. Kommer aldrig använda dem, vi slänger ut hela skiten. Vi tar bara de här som, alltså de där med liv är ju rätt bra, men jag kommer aldrig komma ihåg att använda dem. Byggblock har jag ju. Så vad är det jag väntar på egentligen? Ingenting egentligen. Jag kommer upp in i skjuten. Det är ingen svar. Så just det. En liten pickaxe var inte helt fel. En till spräng på tuttis. En player tracker. Nu har jag inte kollat ifall det är någon på den här ön, men det är säkert. En till player tracker. Precis, där har vi den. Varför två slag bara? Ja. Vad så fan. Har inte du? Men hoppa! Snälla någon. Grace! Nej, zombien! Dina byxor vill jag ha, din hjälm och skit. Eller jag har ju redan byxor, men chestplaten är alltid trevlig att ha. Hjälm och chestplate, sådär ja. Men nu gör vi så här då, att vi tar några sådana här. Så har vi att kasta med sen. Och så ska vi sutta ut lite shit här. Plupp, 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 plupp. Player tracker. Alltid bra att ha. Närmaste spelare ser man då. Hohohoho. Slimeys. Gör så här, vi sätter snowball längst fram. Och nu jäklar. All right, vi kör in här. Skulle fortfarande ha en pickaxe, men inte så mycket man kan göra åt det när man inte har någonting att bygga med. Vad fan ska jag ta mig? Jag har inga byggblock alls ju. Jag får typ ta ull. Ja, jag har i alla fall sprängt på tuttis. Det är alltid något. Och en slimevand. Så jag kan slänga ut på den där jäken kanske. Nu brinner de. Slime brinner. Nu blir du osynlig. Fast du är inte så jävla osynlig. Fan, alltså, du är inte så hemlig som du tror. All right, det var ingenting mer att skjuta. Nej. Jag har förutom snöbollar, men det är ingen skada. Och sen, alltså jag ska jag ta sand och göra sandstone eller? Jag får ju en på fyra.
Det är så dåligt. Jag kan inte komma över här. Och det står en snubbe där. Så att vi springer tillbaka. Hoppas på att kanske... Jag tar lite trä här helt enkelt. Nu går jag in i min smutshög här. Med allt skit som jag inte vill plocka upp. Vi gör det så länge. Så tar vi trä här så att jag... Nu ska vi se. Nu tror jag att den där... Nej, han gick inte över. Så. Så har vi i alla fall 17 byggblock. Hej grisen. Någon som dog där, ja. Ja, då trackar den annan kille, okej. Okay. Eller tjej, jag vet faktiskt inte. Man kan omöjligt veta i detta spel av galenskap. Men det känns inte som att jag... Hej du. Känns inte som att det kommer någon, ska jag säga. Nej, inte plänga. Lägger telefonen upp och ner. Så. TNT One. Vad trevligt vi ska ha. Jag håller mig på den här ön där jag inte kan ramla ner så hårt. Och du tänker väl inte... Oj, nu är det någon som pangar här. Vart fan skjuter de ifrån då? Det måste ha varit den där, va? Ja, för det kom ju hitåt, just det. Det måste ha varit den där som sköt. Då går vi in hit och sen ska vi äta äpplen innan vi slår oss mot en... Nej. Fan också, jag hade ju snöbollar. Ja, det är mycket som man tänker efteråt. Så där skulle jag ha gjort istället. Men i stundens hetta, vet ni. Ska du gå över nu? Nej, ska du icke göra. Du ska inte gå runt och titta efter mig. Men vet du, jag ser att du är där. Så att gå över då, stanna, gå över. Hopp, där hoppar du ner. All right. Eller? Ja, han dog nog. Det var kul. Han satsade järnet. Fick inte utdelning. Se, nu har vi två... Nej, det är en där. Det är en frostig också. Kan jag komma över hit? Det vore ju förträffligt. Tänkte att man skulle sutta ut den här hunden så att den inte attackerar. Men var det inte någon här? Jo, det var ju någon här, men jag vet inte vart den är nu. Jag måste gå på bakvägen. Är det något? Ja, det är ju... Där var det någon, ja. Nims Studios. Oj. Ska vi... Vart fan är... Alltså, det här är ju inte ens någon husdel. Eller här? Är det verkligen så att det finns ett lackbock här? Med vatten, ja, det var ju snällt. Så vi tar trät här så försöker vi göra lite mer brobygge i alla fall. Alltså, det här var... Det här var en myskomatch. Myskoxematch var det. Se någon där. Det är också frostig. Så det är två frostig här. Lite. Det är lite konfunderad varje gång jag ser ett namn. Men det är ju trots allt bara lille Frosty. Så. Okej, okay, vi trackar Nims Studios. Som är där. Som har pilbåge. Det får du ha ifall du vill. Men jag tänker inte göra någonting åt det. Jag har ingen pilbåge. Nej. Däremot har jag guldäpple och lite... snöbollar heter det. Jag trodde faktiskt du skulle springa över där. Nu har du ju shieldwand där, så att nu kutar vi över här. Du får jättegärna spränga där ifall du vill.
Det var kul. Helt förvirrad. All right. Guldäppet tar vi nu då. Vi skulle tagit det innan jag hoppar över där. Men nu tar vi det nu istället. Då har vi dödat dig då. Ja, dags att sutta ut lite shit här. Jag skulle bara vilja ha ett sorts block att bygga med. Nu har jag ju 1000 miljarders block att bygga med. Vart tar vi sista nu då? Vi har ju faktiskt en player tracker. Den är ditåt. What? Ja, det där står hon och gömmer sig. All right, vi hoppas på att inte bli utskjutna nu. Och så står och gömmer sig nere där. Den jävla håla. Här står du. Men alltså, har du byggt igen dig eller vad har du gjort? Ska du stå där? Ja, alltså jag vet ju att jag är där nere. Så att om jag bara hade haft en pickaxe till exempel. Ja, nu har jag yxa. Det hjälper inte så mycket. Jag har spade också. Vad händer? Där står du. Du kommer inte ut liksom. Du tänker stå där nere? Okej. Okay. Ja, då tar jag mig ner till dig. Och nu så blir det sista jag gör. Men jag har bara handen. Och gräva med. Så det får bli bra. Vem är du då? Är det Mojashikun? Mojashikun, jag ska alltid hitta dig. Jag tror du bygger upp dig faktiskt. Ja, jag vet inte vad du håller på med. Du kan byggt in det också. Men jag vet att du fortfarande är här för jag har min player tracker på dig. Så det gäller bara att ha tålamod nu. Ska jag försöka komma in till Mojashikun. Vi tar och hoppar ner här då. Det blir bra. Vi kör. Men skulle du verkligen vilja haft något annat verktyg? En pickaxe skulle inte skadat någonting. Jag kan göra träpickaxe. Det är alltid bättre än handen typ. Sen kan vi göra stenpickaxe nu. Nu ändå har sten. Så vi får kämpa oss ner till den här. Jag är alltid van att ha yxan i tredje slotten. Okej, vi kör. Du är fortfarande här, det vet jag. Vi tar och uppdaterar den här. Så, okej. Då försöker vi komma ner till dig. Så gött det går. Nu hör ju du att jag gräver. Här är ju hålet. Du står ju typ här inne. Nej, det gjorde du inte. Har du gått upp eller? Nej, du är fan. Du försöker gräva dig runt, jag hör ju hur du gräver. Eller så är du nedanför, jag tror att du är nedanför här. Nu är du runt här, där är du. Så du står liksom här nedanför och väntar på att jag ska hoppa ner så att du kan putta ut mig. Där, jag såg ditt namn där. Okej, du är precis nedanför mig. Vilket gör att jag vet faktiskt ungefär hur jag ska göra det här. Där är du. Har du pilbåge? Det är klart du har. Hejsan, Mojashikun.
har du byggt det upp kanske. På utsidan. Nej, för det är ganska långt ut hit. Alltså du kan ju ha förberett också. Okej, det här kommer ta ett tag. Varför inte bara liksom hoppa in i ett nytt spel ifall du inte vill köra Lucky Islands liksom? Jag försöker ju verkligen lyssna ut vart blocken sätts ut och så. Det är ju här nere. Du är ju på kanten här. Du har liksom gått ut så långt du kan. Där är du. Okej. Ah, fan också. Jag visste att du skulle göra sådär. Det är så typiskt Lucky Islands strategier. Alltså du, ditt gamla... Har du ingenting att slåss med eller? Jaha. Ja, det där var nödvändigt. Ja. Då ses vi snart då. Jag ska ta... Eller jag säger det åt han. Inte titta. Ni får jättegärna vara här och titta. Men den här har ju sprungit iväg. Ganska långt nu. Vilket innebär att om jag försöker komma över här på något sätt så kommer han skjuta ut mig. Nu ska vi se. Det här var intressant faktiskt. Står du bakom här? Jag ser ju din pickaxe. Jag såg ju din pickaxe genom väggen.